I ett rum bland många andra där sitter vi och snackar med varandra och försöker få kontakt. Men har du hört vad jag har sagt? Dina ögon ser i golvet utan liv och utan glöd. Svara på men hur är hemmen mellan oss är du? Och jag har sett på dig du lider och hur du ifrån mig glider mer och mer för varje dag som går. Och kvar av livet som vi delar finns nu inte många spår. Så är det konstigt att jag frågar var du står. Vill du ha mig kvar i stugan eller vill du mig vara utan? Ska vi gå åt samma håll eller sparka varsin boll? Och minns du när vi stod hos prästen och jag bad din ring i västen? Vill du ta den av din hand eller knyta nya band? Och ska vårt liv få någon mening får vi bilda en ny förening. Kanske går det inte alls, men det är nog vår enda chans. Så om du lyfter upp ditt huvud får jag då hos dig i hör. Eller vill du låta något ihopa dig? Och vill du ha mig kvar i stugan eller vill du mig vara utan? Ska vi gå åt samma håll eller sparka varsin boll? Och minns du när vi stod hos prästen och jag bar din ring i västen? Vill du ta den av din hand eller knyta nya band? Minns du när vi stod hos prästen och jag bar din ring i västen? Vill du ta den av din hand eller knyta nya band? Och vill du ta den av din hand?